på under vilka underlag som helst. Sen såg ju Sarby Lane väldigt, väldigt fin ut här. Men de här hästarna kan se fina ut i provstarterna. Så kan det vara så att de får inte optimalt fäste under vägen och då kommer mjölksyran automatiskt till slut. Så det är ändå svårt att säga exakt vilka som inte kommer att klara det och vilka som kommer, inte och vilka som kommer att göra det. Million Dollar Ryan, Fredrik B. Larsson vann i fjol. Fredrik B. Larsson kunde bjuda på en segergest i god tid innan mållinjen passeras. Vi får se vem som fixar det hela i år. Han har ju faktiskt möjligheten också att upprepa bedriften från i fjol. Million Dollar Ryan från bricka 1, favorit annars då. Mer eller mindre igenspelat mellan Barry Kronos och Who's Who. Att lägga beslag på svenskt mästerskap 2020. Och lycka till om det nu finns någon där ute med chans på full pott. Det är stora pengar på gång. Nu kör vi V75-ans avslutande avdelning SM 2020. Starten rullar med 100 meter kvar till start i svensk mästerskap 2020. Där släpper bilen fältgrupp för två Digital Ink, nummer 4 Barry Kronos öppnar hastigt. 4 Barry Kronos finns i ledningen för 1 Million Dollar Rhyme. Så först hästen har spår Who's Who. Tredje utmanet för 3 Global Welcome, andra utmanet 11 Cyber Lane. Tredje utmanet 10 Mind Your Value VF som du finns i tredje spår. Tredje utmanet då istället för 12 Racing Mange Motta Pacific Faces in Ryck 6 Pastor Power backas bakåt. 4 Barry Kronos. Med Million Dollar Rhyme i ryggen, Global Welcome i tredje. Då är Mind Your Value VF strax fram utvändigt nummer 4, Barry Kronos, som öppnade 500 meter på en 10,2. Andra utvändigt då för 5, Who's Who. Tredje utvändigt är Silent Lane, fjärde utvändigt 12, Racing Money, femte utvändigt 8, Pacific Face. Fjärde invändigt för 9, Forvantone Am. Dennis ring nummer 2, Digital Ink, där bakom 7, Bucks Tuber. Avslutar på innespåret gör 6 Pastor Power. 4 Barry Kronos strax upp till passering 1000 meter. Vi når 1000 meter på kilometer tiden. 11,7. Rygg på ledan 1 Million Dollar Ryan. Utvändigt ledan Mind Your Value VF. Who's Who som andra häst i andra spår. Cyber Lane i tredje utvändigt. Global Welcome i tredje invändigt. Där bakom 9 Korv Antonia. Det är utvändigt för 12 Racing Mange i Dennis rygg nummer 8 Pacific Face. Avslutar det andra spår i 6 Pastor Pau. Som fjärde på innerspår med 9 Forfantone Am. Där bakom Digital Ink. Avslutar på innerspår i 7 Bucks to Burn. 1500 meter på Barry Kronos, 11,6. Vi gör oss in på slutvarvet där med 4 Barry Kronos. Erik Adelsson, Robert Berg, Mind Your Value VF på utsidan. Fredrik B. Larsson, rygg på ledan med 1 Million Dollar Rhyme. Kihlström är andra ut med Who's Who. Tredje invändigt för Olsson och Global Welcome. Cyber Lane i tredje utvändigt Racing Mange är bakom. Strax 700 meter kvar till mål, då finns Who's Who i tredje spår. För mig är det Cyber Lane. Who's Who kommer nu via tredje. Barry Kronos passerar 2000 meter på 1,12,3. Då finns Who's Who framme som andra häst. Rygg på ledan 1 Million Dollar Rhyme. Vidare i tredje nummer 11, Cyber Lane. Global Welcome i tredje invändigt. 400 meter kvar till mål för nummer 4, Barry Kronos. Med 5 Who's Who på utsidan. Cyber Lane fortsatt via tredje spår. Rygg på ledan 1 Million Dollar Rhyme. 300 meter kvar till mål för Barry Kronos. Who's Who försöker. Million Dollar Rhyme rygg på ledaren. Cyber Lane via tredje. Barry Kronos leder. Cyber Lane då med för bra fart under ovan andra spår. 4 Barry Kronos. Million Dollar Rhyme via open stretch. 100 meter kvar till mål för 4 Barry Kronos. Cyber Lane. Million Dollar Rhyme försöker. Men det är Erik Adelsson Svantebåt nummer 4 Barry Kronos. Det enda jag satt och tänkte på loppet igenom, det var när Barry Kronos skulle kasta in handduken. Ja, men jag förstår vad du menar. Det gick ju väldigt fort. Han var lite pigg, men vad fin han ser ut. Alltså, jag förstår precis vad du menar. Helt
otrolig prestation. Ja, ruggig prestation. Och kolla, han vinner ju med krafter kvar. Men han springer mitt i loppet, så springer han en 500 på 11. Ja, otroligt fin alltså. Fruktansvärt fin Verre Kronos. Vad kul för kretsen kring hästen och Svante Båt och Kjell Johansson och skötare. Och jag vet inte vem som sköter hästen. Att det tålamod de har haft med den här hästen verkligen börjar ge betalt nu. Jag har aldrig sett Verre Kronos så fin. Även om han blev lite väl pigg blev han, så vinner han med krafter kvar och imponerande. Ja men Eskil, man kan väl ändå prata i termer om att det var lite upp till bevis. Nu ställdes han mot den svenska eliten och det var nu det gällde. Ja, men det tycker jag absolut. Man kan säga, för att han har gjort bort sig med galoppet ett par gånger tidigare. Han var ju trea i Östersund, vänt en stor pris, men den här insatsen var helt fenomenal till ledningen. Fick lite gärna tryck av Tröge, nummer 10, Mindjo, Veljo, VF. Nummer 1, Million Dollar Rhyme, som är en av världens snabbaste hästar på kortspel, lyck på ledaren. Nummer 11, Cyberdane, som attackerade i spåren. Hoso hade inte sin bästa dag, men det hade Verre Kronos. Kom hem på 1.11,6. 11. Ja, det är snyggt. Banan måste ju ha en sekund i alla fall. Va? Och vinna inte tom på det. Det var imponerande. Vad sa jag? 11.6. Över 2640 meter. Det är bra gjort. Och just precis som Eskil belyser, Million Dollar Rhyme, när den hästen får spara spien till slut, då vet vi utväxlingen där. Ja, och Cyber Lane som kommer med den prestationen i bagaget som senast. Ja, jag tycker Million Dollar Rhyme var jättebra som tvåa. Det var bara att han mötte en häst som var bättre idag, Verre Kronos. Det var en god tvåa, Million Dollar Rhyme. Så tycker jag även Cyber Lane gör ett bra lopp. Örjan chansade lite tidigt och skulle skicka iväg Hoso. Men jag tror inte Hoso passar på den här banan. Han är lite kort i baksteget, kräver väldigt fäste. Jag tror inte han fick det på den här banan, därav den bleka insatsen. Det är vad jag tror i alla fall. Och det gjorde att Cyber Lane fick gå lite för tidigt, lite för fort. Men 1, 2, 3 är ju fantastiska och Verre Kronos är ju heroiskt bra. Välkomna att komma hem tittarna hit i pausen av V75 direkt också. Då har ni landat på ATG.se där vi verkligen tjusas nu av Verre Kronos prestation. Sättet han gör det på. Och Stefan och Eskil, jag måste ändå... Jag också. Reddy Cash på en jättefin Yankee Glide. Med som heter Glide About. Så att, det här tycker jag, det gläder mig nog alldeles extra. Och stort grattis till Grätsäkning Hästen. Vi brukar prata... gång efter annan om Örjan Kiströms betydelse och hur han formar hästarna i lopp och sådär. Erik Adelssons förvärre kron och så. Ja, det är jättemycket. Han har ju varit med och formar här alltså. Det, som han hanterade hästarna uppe i Skellefteå bland annat. Bara gick ut och bara mjuka upp. Han bara liksom lät han bara bli mjuk och fin och så använde hans kapacitet. Idag visste han, ska vi vinna loppet idag så ska vi komma till ledningen för att komma före Hoso. Då vred han upp han lite mer. Och det trodde ju du och jag kanske blev för mycket då när hästen blev lite alert. Men han har mjuka händer, Erik, och det är ändå så skötte de det här det tillsammans och de vinner bus enkelt. Och nej, jag kan bara beundras över det hela. Och snyggt gjort av Erik Adelsson och så mjuk och fina händerna på den här hästen. På nytt löpningsrekord, vad känner du i det här läget, Svante, som svensk mästare? Ja, det är jätteskönt. Det tog lång tid innan jag blev det igen i alla fall, men han har kvaliteterna för det här och sen har han ju strulat till det, så att många gånger när man har gått i mål så kanske han har varit mer lättnad än glädje för man vill kunna strula till det. Men jag tycker på slutet han successivt har bara blivit stabilare och stabilare och det har varit lite grann, jag vet inte om det låter lite kaxigt att man säger att jag skulle vilja bli synad, för det som har varit är ju att vi har ju liksom nästan aldrig sett bottingen, utan antingen har hoppat eller också så har du bönnen gått väldigt bra i det avseendet. Så att det skulle bli jäkligt kul att få tävla riktigt kontinuerligt med lite halvtäta starter rent allmänt och sådär, så tror han kan lyfta sig och tävla mot de allra bästa. Alltså du har ju vunnit unghästlopp, du har vunnit de här unghästloppen flera gånger om. Har du haft en sån här häst som Verre Kronos, tror du sant? Alltså som kanske kan bli en av Europas bästa hästar? Det är lite svårt sådär att sätta in alla. Jag har ju
Jag har haft hästar som Malva Sörkelå som har varit med i stora lopp och så vidare. Vi Atravesiam och var med i elitlopp i år och sådär. Så att jag är väl lite bortskämd naturligtvis av fina bra hästar. Men jag måste erkänna att jag har hållit den här hästen väldigt, väldigt högt jämt. Det här du säger, du var inne på, det Erik och det du har varit inne på många gånger, att han är svår, han har galopperat många gånger, han har varit en mardröm för många V75-spelare. Vad är, tror du, vad är den mest bidragande orsaken till att han kanske har kommit till alla oss nu? Åldern tror jag framför allt, och sen så är det mycket, mycket tack vare ägaren Kjell. Tack ska du ha, Kjell. Att du håller dig, sitter så, som Erik kan säga, lugn i båten, och vi har fått jobba med han, så det har inte varit stress i det avseendet, och det är få hästar som har den här åldern som jag har haft i alla fall, som jag känner att det hela tiden finns utveckling i, så att jag tror att den här resan bara har börjat. Om Kjell inte hade suttit lugn i båten, vad hade hästen varit då, tror du? Det vet jag inte, men det är det som är så skönt med bra ägare, att man får jobba i lugn och ro, och det är inte flyttas så att det ska krångla och så vidare, utan har man en häst man tror på, så är det väldigt skönt att man har bra ägare som man får jobba i lugn och ro. Stort grattis, Svante. Tack så hemskt mycket.